Hos satellitproffsen hittar du allt inom paraboler, antenner, digital-tv-mottagare och alla tänkbara tillbehör. Vi installerar kabel-tv-nät och fastighetsnät, bland mycket annat. På marknaden är vi de som har tveklöst breda sortiment och mest kunnande. Med 10 års erfarenhet är vi helt enkelt rätt personer att hjälpa dig. Vi erbjuder en mängd varumärken såsom Dreambox, Technisat och Channelmaster, för att nämna några få. Så välkommen till Satellitproffsen. Bli kund hos oss och du kommer inte att ångra dig.